När jag var liten hade mina föräldrar två vitmålade hyllor i sitt sovrum. Då visste inte jag att det var en Billy-bokhylla och en av Billys lite mindre fast äldre släktingar. Utan bara att de var fyllda med böcker och väldigt, väldigt höga. Högst upp på hyllorna fanns den mest spännande platsen i hela vårt hus. Där hade min mamma ställt de leksaker och finsaker som hon hade kvar sedan hon var barn. Förutom mammas dockor och porslinsföremål stod där också en grönblå fågel i glas som var min. Den hade jag fått av min farmor. Men den kom ända från Venedig och den var mycket ömtålig. Så den fick stå där uppe tills jag var tillräckligt stor för att ta hand om den själv. Det här var de finaste sakerna jag visste. Men jag fick inte leka med dem. Det visste jag också. Mycket väl. Ändå stod jag ofta på golvet nedanför hyllorna och spanade upp. Och funderade på hur jag skulle kunna komma upp till eller få ner sakerna på översta hyllan. Ibland sköt jag in böcker och tidningar på hyllplanen och försökte klättra upp till toppen. Men jag kom inte så långt. Ibland staplade jag alla stolarna i mina föräldrars sovrum på varann och sträckte mig allt jag kunde. Men jag nådde aldrig upp och jag fick heller aldrig ner varken dockor eller fågel. När jag hade tröttnat på att försöka själv hände det att jag frågade min mamma om inte hon kunde hjälpa mig. Och det gjorde hon oftast mycket gärna. Så satte vi oss på sängkanten och tittade och kände och pratade om den fina saken. Och vad har hänt med hyllorna idag? Ja, de står faktiskt fortfarande kvar. Och det gör även den grönblåa fågeln. Men kanske är jag snart tillräckligt.